Det här är det så kallade Pleasure Ground, en del av den här fantastiska Rosendals lustpark. Nu tittar vi ut över ett vackert blommande vårfält, frodig grönska. Här har vi tidigare haft hästbete, men nu har hästarna fått galopperat till andra ängar, dock inte dödens ängar skulle vi vara tydliga med, utan de har fått en annan plats på Djurgården. Och sen gjorde vi ett arbete här. Vi hittade våra kartor. De hittade en fantastisk parkanläggning som var gestaltad på de här kartorna. Tänkte, vad stämmer? Kartan eller verkligheten? Och vi var ju nyfikna, så vi skannade av hela det här med georadar och fick en jättefin bild. Vi la den här bilden på den historiska kartan. Och det var matchmaking. Alltså det var bättre än Tinder. De här passade så bra ihop. Och det kunde vi liksom inte bara stilla nyfikenheten där. Utan vi började gräva i de här humusämnena. Skulle vi hitta den här grusgången. Och mycket riktigt 20 cm under det här lagret så hittade vi grusgångar. Så vi grävde på flera ställen. Och insåg att här ligger ju allting under. Parken finns här under. Så vi bestämde oss med de här käpparna här. Hur såg det ut egentligen? Så de här pinnarna vi har satt ut nu, det symboliserar centrum på grusgångarna. Men skötselmässigt kommer vi inte riktigt ha möjligheten att återställa allt, utan vi kommer göra en visuell park för ögat. Klippa upp de här grusgångarna i form av gräs, klippta gräsytor istället. Lämna sidorna så vi får kontrasterna mellan det klippta och det mindre hävdade. Och sen kanske man klipper av allt en gång per år. Allt för att skapa en illusion, kan vi kalla det, av en park. Så får vi se hur det här faller väl. Och får vi mer skötselresurser, självklart, så kanske vi återskapar några grusgångar. Men då kommer den stora frågan. Ska vi bara ta bort humusen? Ska vi låta dagens besökare gå på de gamla grusgångarna? Som inte alls kanske var dimensionerade för den publiktrycket. Då har vi en diskussion att vi lägger en fiberduk och ett nytt slitlager på. Så bevaras det gamla under. Och vill man så att säga lyfta på duken och titta vad det är där under, då ser man den gamla gången. Men det här är ett pågående projekt som vi kommer jobba med i många, många år. Men det är ett spännande projekt att vad tänkte Karl XIV Johan och hans efterföljare med den här parken? Inte återskapa, men skapa någonting som var ganska likt som det såg ut.